och mördas av regimen landet. Det pratades som en utrensning av homosexuella. Men landets president, Ramzan Kadyrov, hävdade bestämt att så var inte fallet, för det fanns inga homosexuella i Tjetjenien. Och om det skulle finnas där, så skulle deras egna familjer ta hand om problemet. Men den 4 april så kom desperata rop på hjälp. Vi fick rapporter om att homosexuella begravdes levande i landet. Folk vittnade om att det hade byggts koncentrationsläger för homosexuella i landet och att människor nu flydde i panik. Den svenska regnbågsfonden tog snabbt igång i insamling och vi på QBX uppmanade våra läsare att skänka pengar för att kunna rädda dessa stackars människor som flydde för sina liv. Målet med insamlingen var 100 000 kronor. Men på 3 dagar hade ni och många andra runt om i Sverige samlat in 1,6 miljoner kronor. En helt fantastisk summa. Särskilt med tanke på att de allra flesta skänkte 20 kronor, en femtelapp eller en hundring. Men det här var någonting som verkligen engagerade. Men för att kunna hjälpa de stackare som flydde till Tjetjenien så behövdes det personer i Ryssland som var beredda att ställa upp. Och som om inte ryska HBTQ-personer har det tufft som det. Men trots det så fanns det de som var beredda att hjälpa till. Däribland Olga och Tatjana. Två krater som sedan i april har ägnat sin tid åt att hjälpa HBTQ-personer från Tjetjenien. De har sett till så att de har fått någonstans att bo. De har sett till att de har fått medicinsk och psykologisk hjälp, något de har varit ett stort behov av. Och de har sett till så att de får mat. Dessutom har de hjälpt flera av dem att ta sig ut i Ryssland och vidare till säkerheten i Europa, Kanada. Olga och Tatjana är verkligen två hjältar, men så två fantastiska kvinnor. Och när vi hörde av oss till dem för att berätta att vi ville ge dem QX-hederspris så blev de självklart både glada och stolta. Men som ni förstår så är det inte helt lätt för dem att ta sig hit. Dessutom så skulle en medverkan här på Gaygalan utsätta dem för en viss risk. Men de vill ju tacka er för det stöd. Så vi är verkligen jätteglada att de landade i Stockholm idag och att de finns här för QX-hederspris. Jättemånga! Olga och Tatjana!